Jag har precis spelat in en video där jag åkte från Stockholm upp hit till den lilla orten Bergby mellan Gävle och Söderhamn med bara lokalbussar. Och nu är jag här och nu tänker jag att jag ska dokumentera min resa hem. Men först så jag känner mig bara tvungen att ge er en snabb liten rundtur av Bergby. För det här är den mest absurda orten jag har varit i. Så först, det ser inget konstigt ut. Man har standard kyrkan här. Så har vi en järnväg som jag tror är godsjärnväg. Jag tror inte det är någon reguljär trafik som körs här. Rätta mig om jag har fel. Men ja, kyrkan är inte egentligen det viktigaste. Även fast den här kyrkan, Bergby kyrka, är otroligt fin. Och ja, jag ska gå in och ta en titt och se om den är öppen. Men det är verkligen inte det konstigaste i den här byn. Ja, man kommer upp på en liten höjd här. Där borta ligger en pizzeria. Och en ICA nära tror jag det var. Visst, den ser inte helt öppen ut. Men jag kan alltid ta en titt. Nej, den är... Ja, den där är låst och säker. Men nu ska vi gå och kolla på något som jag tror ingen av er förväntar mig att säga. Vi ska gå och kolla på Bergby Space Center. Jag är säker på att det kanske inte är någon som kollar på mina YouTube-videos från Bergby. Men då vill jag i alla fall rätta mig till den eventuella personen som finns där och kollar. Att det där är inte Bergby kyrka, utan det är Hamronge. Hamronge kyrka. Och här bredvid har vi även Hamronge kyrkas minneslund. Ja, den är lite täckt med snö. Så jag klättrar upp istället. Här har vi då minneslunden. Där har vi Kentas mini-entreprenad. Och här har vi då minneslunden. Normal och även en fin liten plats bredvid. Faktiskt en av de finare kyrkorna jag har sett. Den här rosa färgen också. Men nu måste vi, jag vet att ni alla har väntat. Nu ska vi gå och kolla på Space Center. Men för att komma dit så måste vi gå över Bergbyån. Lite så här, jag kanske låter som att jag tar upp väldigt små saker. Men det här är liksom det som finns att erbjuda här i Bergby. Ändå ganska fin. Kommer en bil här, ska se till att inte bli påkörd. Här känns det liksom inte. Din självklara partner vid elarbeten. Här bevakar både hund och kamera. Och de märker osynlig DNA-färg. Nu börjar man ju undra, vad finns inne i det här huset? Att det ska vara så säkrat. Kanske börjar skapa lite konspirationsteorier i kommentarerna. Jag tror att det här kan vara Space Centers lager. Eller någonting sånt. Men vi har några barn här som är ute och leker. Men jag fattar inte hur de kan vara så bekväma. Men det är väl det ökända Space Centret. Det här, alltså jag vet inte hur jag ska beskriva det. Det här är en sån absurd plats. Att liksom... Först har vi en bil och jag var väg som en båt ihopsatta. Vi har lite eparaggarbilar, ja det är ju normalt. Men vad är det som försiggår här? Och här har vi då också, inte Bergby Airport utan Bergby Space Center. Man känner sig lite hotad faktiskt. Jag antar att det här har varit ett gammalt flygfält. Och att det där har varit något sorts kontrolltorn. Ja, ingen aning. Ja, vi går och tittar på lite mer dockor. Jag ska vara lite försiktig så jag inte går in på någons tomt. För det är inte något jag försöker göra här. Jag försöker bara kolla runt. Här har vi en Jaguar. Ja, det är alla de här dockorna. Jag vet inte var de har fått dem ifrån. Och där, ja... Kanske inte något vi ska läsa ut högt. Här har vi ännu mer. 50 000 till salu. Känns som en helt okej deal ändå. Och här har vi de här så sjukt obehagliga dockorna. Ja. Nu har ni i alla fall fått se det fantastiska som är Bergby Space Center. Alltså jag, helt ärligt, jag vet inte vad som händer i den här byn.
Kan vara en sekt, kan vara någonting annat. Men det ska vi inte prata om nu. Vi ska prata om linje 25 som ska ta mig ner till Gävle om 8 minuter. Och ni har redan sett mig åka med den busslinjen på vägen hit om ni har sett den andra videon. Så här får ni 15 sekunder av linje 25 när jag åker ner till Gävle. Okej, då har vi kommit fram till Gävle central. Och nu ska vi inte åka med upptåget, utan vi ska faktiskt åka med SJ snabbtåg 3000 som ska avgå härifrån och vad blir det? Ungefär en kvart. Så vi ses då. Vi har ju varit här förut, jag tror att om man söker på resan till Gävle, det var nästan 2 år sedan, då var ja, kvaliteten kanske inte var så prioriterad just då. Men ja, här har vi i alla fall Gävle centralstation. Jag tror att det finns en espresso house här, någonstans där borta där jag satt och väntade i typ 2 timmar på mitt tåg. Nu behöver vi bara vänta ungefär 8 minuter tills vårt SJ snabbtåg från Sundsvall i Stockholm kommer. Ja, det här är mitt tåg. Det ska gå om 10 minuter. Jag har precis köpt en liten macka. Så ja, vi tar och äter den innan vi går till plattformen. Nu kommer vårt tåg in. Det ska inte avgå för om 10 minuter. Så ja, vi tar och går dit om ett tag. Okej, ska vi se hur vi tar oss ner. Jag tror vi är i vagn 1 eller 2. Vagn 2, plats 31. De har gett mig 4 varningar som jag missat. Om att jag måste gå till mitt tåg. Hur bra det gick. Vagn 2, plats 31. Okej. Okay. Då får vi på och åker ner mot Stockholm central. Okej, så lite av ett problem. Tåget är helt fullbokat, så det kommer inte bli så mycket filmning. Men kanske hittar man annan plats att gå och sätta mig på i stället. Ja, nu precis när det öppnade så stängde de. Nu är vi på väg mot Gävle. Eller på väg ifrån Gävle mot Stockholm. Okej, som jag sa så är tåget tyvärr helt fullbokat. Jag står här i vestibulen här emellan där vi kan se lite info på tåget. Vi är i Gävle just nu, klockan är 16:16. Vi ska komma fram 17:38 till Stockholm central. Vi har precis börjat röra oss. Ja. Det jag ska göra nu i alla fall är att gå till bistro och värma min varmmaträtt som jag inte vet om man får göra. Jag köpte den innan och tog med den på tåget. Vi får se vad personalen gör om det. Så får vi äta den i bistro. Så, då är maten i mikron av all grafik. Egentligen så får man lite mer fika av personalen. Och nu ska vi ta oss ner till Uppsala. Där det då är endast avstigning, tror jag. Ja, med tanke på hur fullt det är i resten av tåget. Så det känns som enda rinne alternativet att göra det här i bistin eftersom jag kommer inte vilja störa någon annan i tåget. Ja, det kanske inte ser så fantastiskt roligt ut, men ja. På väg nu, vi kommer passera Tierp snart, som jag har varit i ungefär en halvtimme i förmiddag när jag gjorde min utmaning. Filmning förrän vi kommer till Uppsala eftersom det sitter så mycket folk i min bar.
nummer 8. Okej, nu framme i Uppsala. Ja, vi kom kanske in på den värsta spåret. Vi kommer in på spår 8A. Vi är här i Männakatten nästan. Ja, nu är jag på tåget. Egentligen, innerst inne så vill jag sitta kvar och åka ner till Stockholm central. Jag vet att de inte kommer kolla biljetter eller något sånt. Men regler. Jag har bokat biljetter till Uppsala och ska gå över i Uppsala. Men att ha varit uppe sen klockan 4 i morse och gått 17 000 steg börjar märkas lite nu. Men jag ska inte klaga för mycket. Vi ska ta pendeltåget om 24 minuter. Vi missade det för tåget kom lite sent. Men jag tänker, om det där tåget är öppet kan jag spela in en separat video. Nu går vi och hittar vårt pendeltåg. Ja, okej. Tåget har precis rullat in hit till Uppsala. Jag ser alla som går ut där borta. Ja, fortfarande 21 minuter avgång. Så vi går och ställer oss och väntar någonstans. Så, nu är det 18 minuter kvar till avgång. Ja, det var ett polisingripande nere på terminalen. Bara, ja, hemlösa som hade gjort något uppror och gjort sönder glasdörrar. Jag vet inte. Så vi sätter oss och väntar inne på tåget snabbt. Ja, det där ser ut som en lite roligare väg att ta sig in till stan. Ska kolla hur mycket det kostar. Ja, okej. Det kostade 40 kronor så jag tänkte vi kan lika gärna ta och åka. Ja, okej. I alla fall en liten lyxigare sätt att åka. Ska jag se plats på övervåningen. Jag bokade biljett en minut innan avgång. Jag tror bara tur att vi ska åka med. Det har tagit ner Citytunneln. Det är faktiskt här utanför Tomteboda som nu ska gräva ut en ny tunnelbana också, tror jag. Vi kan se oss. Vi ses när vi går av tåget i Stockholm. Så, nu har vi kommit av vid Stockholm central. Det har varit en lång dag. Klockan är nu
17.49. Nästa 17.45. Vilket betyder att jag var här för 10 timmar och 30 minuter sedan och startade utmaningen. Och ja, det visar sig att hur långt kan man komma på 10 timmar med lokalbussar? Ja, på 7,5 timme kan du komma till Bergby, en liten ort utanför Gävle. Och på 10 timmar kan du komma dit och tillbaka med tåg. Det var allt för den här videon. Nu har ni sett mig åka tillbaka från Bergby. Jag lägger länken till originalvideon i beskrivningen.